Ja, hallå allihopa och välkommen till min tvåårsspecial. Väldigt ryckigt. men ni kanske kommer ihåg att förra året så gjorde jag en ettårsspecial. Och jag tänkte jag gör en tvåårsspecial också. Det enda förslaget jag har fått, eller jag har ju visserligen inte frågat heller någonting om det. Det enda förslaget jag fick, det var ju från Oddy LP. Och det var om att göra en setup. Och ja, jag kan ju visa självklart min setup och sånt där. Det är inte så en jättestor så. Och även visa kanske lite delar av mitt rum och sånt där. Men ja. Vi börjar. Här sitter jag i alla fall då. Jag vet inte riktigt hur mycket ni ser egentligen, med tanke på att det är ganska mörkt. Klockan är typ 4:30 eller någonting. Det är väldigt mörkt här. Men jaha, nu är det en sån här face bla bla bla. Man typ känner igen ett ansikte någonstans. Men om vi ser här till höger där så är det bara skopapper. Där uppe är inte så här jättemycket grejer egentligen. Jag har lite spel där som ni kan se. Ursäkta för att jag höll för kameran. NHL 14. Och sen så Wind Waker HD till Wii U då. Sen här så har vi ett ljudkort Audiobox USB. Och två stycken monitorer då. Och även den här grejen då. Grejen är att jag var ganska musikintresserad förut. Höll på med musik och så. Har inte riktigt haft den motivationen till att göra nu. På ett tag. Men ja. Så är det i alla fall. En skärm ser ni. Typ jätteljus. Men om jag kan zooma in kanske på mörket bara. LG. Det är faktiskt ingen datorskärm. Utan det är faktiskt en TV. Är det. Som jag använde. Som jag fick av min mormor och morfar faktiskt. Så, och det är ingen tjock-tv. som jag kanske sa mormor och morfar. Utan det är en platt-tv. Som, jag vet inte riktigt hur stor den är. Men ja, den funkar jättebra tycker jag. Den är lite mörk dock i vissa spel. Och det vet ni kanske i vissa videos och sånt där. Här ser ni webcamen som jag brukar använda ibland. Logitech C270 heter den. Den kan spela in i HD. HD typ 720p tror jag det. Ja. Någonting i den stilen. Som ni ser där så har jag ett headset. Det är faktiskt. Ska vi se om jag kan plocka den. Det är ett sånt här headset. Logitech G35 heter den. Och det är ja, ska man säga 7.1 headset. Typ ja, vad kan det kostat? 900 kanske. Använder dem ibland, inte alltid för att det är jättejobbigt att ha dem på sig och så hör man inte vad man tänker eller säger upp sen. Så då brukar jag använda de här istället. Inte det bästa headsetet, men fullt dugligt. Jag använder det mest just nu. Och det heter Plex Gear. Ja. Plex Gear någonting. Kostar typ 150 spänn på Shell & Company. Annars så har jag, ja, som sagt, micken. Jag har en Powerade. Upptöken dock, men ja. micken, Samsung Meet Your Mic. Den har jag ju sagt lite om innan. Och så. Kontrollen jag faktiskt använder för de flesta Let's Play som jag använder. Det är den här. Wii Classic Controller. Så har jag den kopplad till en sån USB-app. Jag gillar verkligen Classic Controllen väldigt mycket. Så att varför inte liksom använda den. Nu ser ni här. Hur klarar han att egentligen dammsuga i det här rummet? Ni ser här alltså. Ska se om vi kan zooma in lite grann där.
Jag menar, ni ser hur mycket sladdar och grejer och sånt. Ja, nu ska jag visa min tv-hylla. Här är min tv i alla fall. 32 tum. Med högtalare jag köpt på Biltema, tror jag. Ja, min tv-bänk i alla fall. Här är min dator. Just det, setup-video. Då är riktig setup som gäller. Det är en Packard Bell Extreme. Ja, vad är den heter? Jag kommer inte ihåg modellnumret eller någonting. Men det är en Intel Core i7-processor. Windows 7 är det självklart. Eller självklart. Låt dem bara, Windows 7. Nej, men vad heter det? 8 gig RAM. Grafikkort är typ GeForce GTX 630 någonting. Jag tror det är så. Sen har vi mina konsoler här som ni kan se. Den i mitten här, det är ju PlayStation 3. Den som jag har där, som är en liten lysande röd diod på. Där, det är Wii U. Bredvid där till vänster, det är bara till högtalarsystemet som är precis där ovanför TV:n. Här ovanför så har vi mitt Super Nintendo. Med hörlurar till egentligen PS3. Som jag köpte nu bara för någon vecka sedan faktiskt. Turtle Beach P11 eller någonting. Men mitt Super Nintendo. Donkey Kong Country City just nu. Spelare. Omöjligt spel. Här under har jag mitt Wii. Här har jag faktiskt ett Super Famicom. Alltså Super Famicom och Super Nintendo. Det är likadant, men det är bara att mitt Super Famicom kan ja, ni ser ju inte. Men mitt Super Famicom kan lira i alla fall japanska och amerikanska spel. Så jag kan spela Super Nintendo-spel från alla olika håll och ställen. Sen här känner ni ändå ju Nintendot 8-bitars. Och så ligger ett sånt Super Game Boy på golvet. Ja. Om ni tittar på sladdarna, var väldigt jobbiga, så kommer det värsta nu. Vroom. Inga kommentarer. Lite allt för mycket skit som jag har samlat mig på de två senaste veckorna kanske. Ginza är ju då från Zelda-spelet jag fick i fredags, och Turtle Beach kartong och allt gamepåsar och sånt. Här är min sitt plats för tv och allt möjligt. Detta är faktiskt ett hemmabygge. Jag vet inte riktigt om ni kan se det här, men alltså detta är en säng då. Alltså det här är väldigt svårt att förklara, men det är en säng detta. Och sen så själva den här trägrejen här, ner och runt och allting, det är hemmabyggt faktiskt. Och sen här, kuddarna, där och där och där, är gjorda, men de kommer från Ikea. Lamporna, Ikea. Ja, det var väl nog allt, tror jag. Alltså mycket här är ju Ikea, så att så är det. Skåpet här, inte så jättemycket. Kläder, jag har faktiskt Nintendo 64 och PlayStation 2 där inne. Alltså konsolerna, ja. Här inne så finns mycket speltillbehör och alla mina spel. Det är otroligt stökigt där inne, så skulle jag öppna så skulle någonting trilla ut säkert. Men någon gång så funderar jag på att alltså längre fram, då jag ju ganska nyss gjort en sån video. Men förhoppningsvis göra en kanske spelsamlingsvideo eller någonting. Som den har ändrats en hel del sedan dess. Sen har vi här elgitarr, mixtativ, vilket jag inte använder så jättemycket. Fler gitarrer än, den var ju elgitarr då, och den här är akustiskt stålsträngad gitarr. Och den bakom är en nylonsträngad gitarr, fast ena strängen är typ av.
Ja, vad skulle jag mer kunna visa? Tangentbord och mus. Detta är musen jag använder. Den är ganska snygg tycker jag. Jag köpte den för 179 typ på Ullared. Den heter A4 tecken någonting X7 heter den typ. Men den är ganska så snygg tycker jag med spindelmärket och allting. Spider-Man. detta är tangentbordet jag använder. Det är faktiskt Packard Bells ena tangentbord. Jag har inte liksom brytt mig om att skaffa eget eller skaffa helt nytt gaming. Jag är inte så där kräsen när det gäller gaming saker så. Ja. Men jag har väl visat det mesta. Visat min skärm och sånt där. Ja, här är min stol som jag sitter på. Det är också IKEA. Så ja. Annars så här hur ser det ut? Det ser ganska soligt ut. Ganska så snyggt. Nej, det är inte soligt, det är ganska muligt. Mulet heter det. Men ja. Det var nog allt tror jag. Headset, tangentbord, mus, skärm. Ja, nej, men om jag har missat någonting så skriv gärna i kommentarerna så kan jag ge information på det. Om det är någonting ni undrar över så kan ni skriva i kommentarerna också. Om det är hur mycket och det kostade och vad man kan köpa och sånt där. Jag tror inte ni behöver visa väl vad för program jag använder och sånt. Om ni vill se det så får ni skriva i så fall. Men ja, tack så mycket för att ni har kollat och tack så jättemycket för att ni har prenumererat på mig under de här 2 åren. Det har varit jättekul att spela in till kanalen under 2 års tid. Tycker jag fortfarande det är väldigt roligt. Och jag hoppas att jag fortsätter ett tag till så länge jag kan. Men annars så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.